André Burakovsky, öppna målskyttet här. Du får börja med att berätta om målet. Jag fick en liten kortpassning av Nick Daur och sen Södras backa, eller de var inte riktigt där, så jag hade en liten gata in i mitten där och då rör sig inåt, och sen så hade jag en lucka där mellan backens ben och skjuta, och jag tog bara chansen och hade lite tur. Skönt var det att studsa tillbaka då med tanke på prestigeförlusten, eller vad man ska kalla den, mot Tampa här i dagarna? Ja, absolut, tycker jag fortfarande vi gjorde en bra match med Tampa. Kunde lika gärna varit andra hållet, men det var viktigt för oss att ha en bra match idag och komma tillbaka och vinna, och fullt självförtroende från dig inför matchen mot Tampa imorgon. Ja, kan du berätta lite mer om den då, just att ni ändå har dem igen här snabbt in på hemmaplanen en gång? Ja, men det är klart, de kände väl ganska mycket revanschsugna efter slutspelet förra året och kom in heta i matchen mot oss, så att nu är vi sugna på att ta tillbaka titeln och vinna imorgon. Och Bäckström plockar upp poäng också idag här, ser du på det han åstadkommer? Nej, men han är en av de bästa ligan på att passa pucken, så han ska ju vara där uppe. Kul att få vara med om det och se det och ta vara på tiden imorgon med han. Så att, stor kraftig snicke och fantastiskt gjort.